Här i mitten av Skåne ligger Skånes djurpark. Och här kan man titta på alla möjliga sorters djur. Det är väl helt perfekt att göra på höstlovet. Vi går in. Är det skönt att ha höstlov? Ja, det är skönt. Varför det? Så, liksom, man slipper tänka på all matte och sånt. Man får chansen att ta det lite lugnt. Vad ska du göra på ditt höstlov? Jag vet inte, men jag ska vara här denna dag på höstlovet. Mm. Vilket är ditt favoritdjur? Jag gillar uttern och lodjuren. Men vad ska ni göra idag då här? Vi ska titta på djuren och sedan uttern matas och sånt. Vadå uttern matas? Var händer det någonstans? Det händer vid utterdammen. Där, så det är nästan det enda tillfället man kan se uttern. Ja, jag fick aldrig chans att se uttern. Men sälarna, ja, de skymtade jag faktiskt när de kom upp till vattenytan. Överallt fanns det massa djur och vissa visste man vad det var för någonting och en del hade man aldrig sett tidigare. Vad tycker du att man ska göra på sitt höstlov? Hej! Vad tycker du egentligen om hästarnas situation här på Skånes djurpark? Förlåt? Jag hör inte vad han säger. Ja, nu har jag sett en hel del olika djur. Jag undrar vad jag ska titta på härnäst. Vilket är ditt favoritdjur? Vargar. Hästen. Vargen. Björnar. Lodjur. Björn. Björn. Okej, björnen verkar ju vara ett populärt djur. Jag undrar var jag kan hitta den någonstans. Hörrni, vet ni vart björnarna är någonstans? Ditåt. Okej. Vi går ditåt. Där är den! Okej, gud vilken härlig dag jag haft idag med alla djuren. Jag har träffat björnar och gjort massa kul grejer. Det här kan jag verkligen rekommendera att göra på höstlovet. Vi ses imorgon!